Jag skulle faktiskt kunna göra det. Jag har inte tänkt på, men visst, varför inte? Det är lite kladdigt i boken, men det kan bli fräckt också. Och så tänker du, men låtarna ni har spelat ikväll, finns de på så här fräcka skivor? Ja, det gör de. Men de här fräcka musikerna också. Så det finns också, det finns allt möjligt där ute. Och så tänker du lite kritiskt som har sett mig. Så här, ja, men du har ondgjort dig över reklam och konsumtionssamhället och kommersialism. Är inte det här ohämmad reklam? Nej, det här är samhällsinformation. Men det är helt där. Så det är bara att köra på. Tänk inte på det. Vissa säger att det är årets julklapp, men tänk inte på det. För det är nu släpper vi det, tycker jag. Jag tänkte att på den låten som komma skall, så tänkte jag att vi skulle passa på att minnas alla de som kanske inte längre finns med oss, som de brukar heta. Och då tänkte ni, vad sorgligt att en fredag kväll på Södra Teatern pratar om de som har gått bort. Nej, det sorgliga vore att inte prata om dem, för det är då de går bort. För framför oss ligger det förflutna och längtar efter att vi minns det. För då finns det. Framför oss ligger de vi lämnar bakom oss och längtar efter att bli ihågkomna. De vill inte bara somna. De vill finnas och vi måste minnas. Och en behöver inte vara religiös för att förstå att den som en gång gått på jorden kommer alltid att gå och leva vidare, förstås, så länge vi låter dem leva i oss.